Jesper, jag såg dig på väg hem då. Har du köpt mat? Ja, jag har köpt lite käk. Är din bil som står där? Den bilen där? Vem är som väger den, tror du? Det vet jag inte, men det är konstigt gäng. Konstigt gäng? Ja, det är Jönssonligan. Är det Jönssonligan? Jag tänkte, ja. Är det, ja, visst fan, det är Jönssonligan, ja. Ja, vi känner, ser du på stylen. Ja, visst fan, det är rätt. Ja, det är kanske Jönssonligan, ja. Ja. Är de kom till Avikan då? Vad ska de göra här, tror du? Ja, det vet jag inte. Då... ska de råna banken och sånt? Det kan tänkas. På en söndag. Där kommer det fel. Det är stängt, ja, då. Ja, det är kanske, har de dynamit? De laddar upp till måndagen. De har tagit med dynamit kanske då. Det kan de göra. Ja, ja. Dynamit här är ju med också. Är han med? Ja. Åh, fy fan. Du vet det här, du, alltså. Jag var... ska du hem och äta mat nu? Vad ska du? Ja. Det är lunchen då. Måste ha något till maggen. Till maggen? Ja. Ska du, ja, kommer dynamit ha hem till dig då, tror du? Nej, det gör han inte. Han tar sig inte det. Mm. Men jag har andra jänkare. Ja, det har jag. Men inte i den klassen. Aha. De är finare. Jaha, finare. Ja. Och till kommer de då? Kommer de hit till Arvika? De är i Arvika. Idag? Ja. Är det invasion? Vad har det till? De som är... nej, men de är vinterförvarade. Och du har gömt dem i vinter? Ja, vinterförvarade. Det är bara sommarbilar. Så du menar Jönssonligan som kom till stan här? Ja. Det var så fan. Det var ju den ser jag ofta här. Du har sett den ofta? Ja. Jaha. Ser jag ofta? Ja, den ser jag ofta här. Du har sett den ofta, ja. Du har, ja, sett den förr, ja. Men du är säker på att det är Jönssonligan, alltså? Det kan inte vara något annat. Det syns ju på stylen. Ja, där ser vi det. Ja. Okej, tack så mycket. Tack.